Ja, en har vi någon mer än den läkarväskan? Eller är det det vi har? Vi har inga kyl, inga ispåsar och sådär. Ja, men det kanske vore en god idé. Det är ändå rätt, eftersom att det är flera som har några matcher så är det rätt schysst att ha lite Victor? Victor? Ja. Matchen som precis började på Matta Vé är match nummer 8. Där Kristoffer Söderberg i nästkommande match, matchen efter den som pågår nu alltså, på Matta Vé blir match nummer 10. Så skjuter vi på match nummer 9 lite grann. Nästa match blir alltså match nummer 10 istället för match nummer 9 på Matabén. Och där kan Arthur Kärnig från Olympiakans sportsförening och Daniel Ocknell från Allstars göra sig redo. Och det är den första klass 1-matchen för dagen. Nästa match alltså på Matabén, det är klass 1-match. Match nummer 10, Arthur Kärnig från Olympia och Daniel Ocknell från Allstars. Nästa match på Matta A är match nummer 7. Där kan Mikael Fält från Sörman Shaolin och Thomas Morén från Borlänge Kampsportförening göra serien. Mikael i rött, Thomas i blått. Och slutligen på Matta C. Där kommer nästa match bli match nummer 11 som vi har lanserat tidigare. Det är en juniormatch mellan Cornelis Lundgren från Fight Club och Naim Hakim från Västerås Fight Club. Nästa match på Matta C, match nummer 11. Gör en del. Slut Matta C. Vinnare i Norrängarna, Daniel Sandgren från Vasa Kickboxning. Domslut, Matta B. Vinnare i Blåringarna, Dennis Fast och Båsa Kojo.